Tips på en enkel och effektiv biobränsleanläggning. Det börjar med två stycken container. En för ved, en för löv. Där man kan snabbt när man springer förbi kan slänga in sitt bränsle. Sen två konstruktörer som gör om löven och veden till biomassa. Och sen en buffert där man mellanlagrar så att inte fabriken stannar. Gå vidare till ytterligare en konstruktör som då gör om det till solid biobränsle. In i en ny buffert och sen så matar man upp sina biofuel burners. I det här fallet har jag 8 stycken, det ger mig 240 megawatt. En bra anläggning att börja med. Sen har jag alltid 2 sådana här för att enkelt kunna bryta om det skulle vara så att min fabrik drar mer än vad jag producerar. Tack för denna gång.